Shabba shabba. Willow. Inte hård i maten, tack. Yes. Så. And here we go. So the texan, we must be this old to die. Knows how to build a monster truck. We ain't driving through this. Sorry guys. Any? Guess it wasn't such a hot idea after all. Oh. God damn you, Jimmy Gibbons Jr. Det är inte cool, Nick. Jag säger på engelska, men det gick sådär. Jag lämnar inte dö. Okej, nu har jag inte gjort så mycket som jag gav råd om, men jag kan börja med att... Nu har jag backat, gått sidan, backat, så lite här. Försöker gå ju. Eller hur? Han väntar på dödet, nej. I'm reloading. Måste man rädda sig själv innan man gör så här. Det är så det är. Foul jar here. We should head towards those searchlights. That'd be Whispering Oaks amusement park. We can cut through this motel. Tack.
Jag vet inte om jag fick inte säga något. Och då liksom... Come on, up on the wall. Okay. Det är typ precis vaknat så... Ja. Jag är inte superduper pigg direkt. Nu ska jag hitta det. Jag behöver ingenting att slå. Så typ kontexten. Vad roligt. Do this one. Through this window. Nu tippar någonstans. Då ska ni göra till för att ta den typ. Nu kommer vagnarna. Kanske kompis ljud. Jag vet. Jag talar så vet jag inte hur många julafton vi kommer ha i år. Det är intressant.
på julafton eller halva julafton så kan vi ha i alla fall två stycken. Just nu vore det ena kanske inte blir superduper kul, men den andra blir bra så blir den i alla fall kul. Watch out for a second. I have to heal. Oh yeah. Just ring Oaks. We made it. Jag har aldrig varit med om en buffé här, så det var lite nytt för mig. Men gud ändå. Reloading! Så där då. See you next time.